Hej och välkomna till en ny video här på Fotbollssnack. Och igår började fotbolls-VM 2018 i Ryssland. Och vilken match den öppnade med. Det var Ryssland mot Saudiarabien. Absolut inte den största matchen som har öppnat ett VM någonsin. Det är snarare något andra hållet. Någon av de mindre matcherna. Någon av de här matcherna som folk känner allmänt för att det här vill vi bara överstökat så att vi kan gå in på de riktiga matcherna som kommer senare i mästerskapet. Men det var en match som överträffade mångas förväntningar, även fast förväntningarna inte var så högt ställda. Och vi vet att i Ryssland så har det inte pratats speciellt ljust om sitt landslag. Deras landslag själva har vädjat om att inte sätta förväntningarna för höga. Men innan vi går in på matchen i sig så vill jag bara säga tack så jättemycket för att ni har hjälpt oss nå 1800 subscribers. Och under VM kommer vi lägga upp extra mycket videor för er. Så föreslå vad ni vill se. Det kan vara allt möjligt. Och vi kommer ha lite såklart fokus på Sverige speciellt. Men även andra lag som ni kanske tycker att vi ska ha en genomgång av något slag. Eller om vi ska ha lite quizzes eller så. Så lämna gärna det i kommentarerna. Men nu kommer vi in på matchen och den slutade till slut 5-0 till Ryssland. Och Ryssland vinner alltså den första matchen i gruppspelet med 5-0. Och det är jättestort för dem. Vi visste att de gick in i den här matchen som favoriter. Mest på grund av sin hemmaplansfördel. Men det är väl allmänt känt att Saudiarabien är ett väldigt tekniskt lag. De har tränaren Juan Antonio Pizzi. Och han har fått deras tekniska nivåer att höjas ytterligare. Och Saudiarabien är ett väldigt kort lag. Så därför har de haft som uppgift att hålla bollen inom laget. Och det lyckas de med ganska bra idag. För att när det kommer till fasta situationer, när det kommer till inlägg, så har de inte alls den chansen som många andra lag. Och speciellt Ryssland som har väldigt många stora starka spelare. Och idag visar de även att de har en del kreativitet där framme också. Matchen började lite avkammat, det var lite nervöst, det var inte så jättehög fart. Och Saudiarabien började imponera ganska väl, de spelade ganska fint tiki-taka-fotboll. Och många undrade sig, ska det här Saudiarabien verkligen kunna ha en chans i den här gruppen? För det laget som vinner den här öppningsmatchen står ju då på 3 poäng. Och det har de en definitiv chans att gå vidare i en grupp med Uruguay och Egypten. Så det handlar nu såklart för Ryssland att ta ytterligare 1 poäng, så har de nog garanterat att de går vidare ur gruppen. Men det tog inte mer än 12 minuter för att det första målet skulle ske. Och det var det de flesta hade sagt innan. Jo, att det skulle komma på ett inlägg, och det gjorde det också. Alexander Golovin slog inlägget och Gasinski nickade in den. Och han förtjänade målet. Han har jobbat hårt i Ryssland och har haft en bra säsong i ryska ligan för Krasnodar. Och har ju då såklart kopplingar till Granqvist som spelar i Krasnodar just. Men Golovin var den spelaren som det skulle pratas mest om i den här matchen. Och det hade pratats om redan innan. Till exempel matchen i Europa League. Där i och för sig CSKA Moskva åkte ur. Men Golovin gjorde en jättefin frispark i den matchen. Det ryktas om att han ska gå till en större klubb i Europa. I Västeuropa då. Främst för att det finns inte så jättemycket bättre karriärsmöjligheter i Ryssland än CSKA. Och där har de en guldklimp som de kan casha in på, för att han gjorde en otrolig match. 2 assist och 1 mål gjorde han, stod han för dagen. Men det skulle komma ett mål däremellan. Cheryshev, den före detta Real Madrid-spelaren, som har haft en lite tuff törn den senaste tiden på sin karriär. Men det skulle lösa sig ändå, för han kom in för Jagov, drog tyvärr på sig en skada. Det såg ut som att han har problem med baksida lår och hans turnering är nog över. Men han gjorde, men den Cheryshev kom på och det löste sig för Ryssland. Han är väldigt vänsterfotad och han visade det både på sitt första och andra mål. Men det spelar ingen roll när man gör 2 mål i en och samma match. Han hade verkligen show idag. Nästa mål kom efter Smolov, som har jättemycket press på sina axlar. Inte kunde hantera den i första matchen. Han lyckades inte med mycket. Utan därför kom Juba in. Och han är en enorm spelare. Han är 1,96 lång. Och det använder han på bästa sätt när han nickade in ytterligare en Golovin-inlägg.
Och han skulle även vara inblandad i det fjärde målet där vi såg hur vänsterfotad Cherchev är. Men det spelar ingen roll om man har den i yttersidan. Han böjde upp den i bortre krysset och det var ett otroligt snyggt mål. Och vi kanske har sett turneringens mål redan det första. Det kändes inte som om allting riktigt var på liksom äkta under matchen, för att det är sällan man ser VM-matcher där det är så otroligt många mål och att det även är fina mål. Och det var inte liksom en match där Ryssland totalt körde över Saudiarabien. De hade lite chanser och de hade mycket boll dessutom. Vi har pratat med deras tekniska spelare. Det var ju främst deras anfallare Al-Salawi som hade de största hoten. Men han lyckades inte hitta nätet idag. Men Saudiarabiens chanser är inte över, även om det ser väldigt tufft ut nu när de ska möta både Egypten och Uruguay. Men Golovin var inte klar med två assist för dagen, utan i 95 minuten slog han till med en otroligt fin frispark och avslutade dagen på bästa sätt genom att göra det där avslutade målet som han var välförtjänt av. Och vem tror ni lyckas få till en transfer för Golovin? För det ryktas om att till exempel Arsenal länge har varit intresserade av honom efter den här Europa League-matchen såklart. Juventus ryktas vara intresserade. Men även Liverpool kan se honom som alternativ nu när Nabil Fakir-dealen verkar vara körd. Det är såklart en spelare som man inte riktigt vet vad man har, för att ryska ligan har det kommit spelare som har gjort otroligt bra i Västeuropa. Men det finns även de spelarna som inte alls har klarat av den här stora omställningen med att flytta utomlands, lära sig ett nytt språk. Vilket kan vara väldigt speciellt i ett land där så pass många spelare stannar i ligan. Ett exempel är Chatov som just nu är utlånad till Krasnodar, som har spelat i Zenit väldigt länge. Och han har ryktats länge till västeuropeiska klubbar men har aldrig tagit det här klivet. En annan spelare till exempel är Jarmolenko från Ukraina, där det är lite samma sak. Där det är de här ukrainska spelarna inte riktigt har vågat ta steget ut i Västeuropa. Men Golovin är en spelare som definitivt har talangen att lyckas på betydligt större arenor än Moskva sådan. Men för att han visade det idag i sitt hemland, för sitt landslag, att han håller yttersta klass när han är den röda landslagströjan. Och det var den enda matchen i VM idag. Det var öppningsmatchen. Det är så traditionellt att man har den första matchen. Men imorgon är det dags för tre nya matcher. Klockan 14.00 är det Egypten-Uruguay. Och klockan 17 är det Marocko-Iran. Och klockan 20 är det Portugal-Spanien. Och det är främst den där sista matchen som kommer att vara otroligt intressant för speciellt oss här i Europa. Med tanke på att det är Cristiano Ronaldo mot Spanien som har ett otroligt starkt lag men har varit tvungen att byta tränare nu bara några dagar innan VM. Och det är ju såklart en väldigt känslig fråga där. Hierro kommit in och han kommer inte kunna ändra någonting. Han har sagt att han kan inte ändra 2 års arbete på 2 dagar. Men jag skulle gärna vilja höra vad ni tror att det kommer att bli för resultat av de här matcherna. För att Egypten och Uruguay kan bli väldigt intressant nu när Mohamed Salah är tillbaka. Han mot Suarez, 2 stycken, vad ska man säga, Liverpool-stjärnor. Suarez hade en otroligt stark säsong för Liverpool där det var ytterst nära att de knipte ligatiteln. Och Salah har haft en otroligt stark säsong den här säsongen och det var ytterst nära att de knipte Champions League-bucklan. Så hur ska det gå för dessa Liverpool, för detta eller nuvarande Liverpool-stjärnor att mötas? Uruguay har ju det starkare laget på pappret, men kan Mohamed Salah ta hela Egypten på sina axlar och bära dem till en öppningsvinst i VM? För det kommer vara otroligt viktigt, för Ryssland är nu otroligt taggade efter sin 5-0 vinst. Men det gäller att inte låta det gå till huvudet, för de har 2 starkare motstånd att möta. Marocko och Iran, där är det en match som jag själv har väldigt dålig koll på. Och ni får jättegärna lämna kommentarerna vad ni tror det kommer bli där, om ni har bättre koll, bättre insyn på dessa 2 landslag. Jag har sett väldigt, väldigt, väldigt lite av dem. Och det ska bli en rolig match för mig i alla fall att titta på. För att det är 2 helt nya landslag som jag får chans att se. Och kan väl se lite hur de ligger till i den här gruppen. För att det kommer mest om Portugal och Spanien. Och de öppnar med en gruppfinal direkt. Men skulle det till exempel ske så att det är Spanien eller Portugal kör över det andra, så kan det ju vara så att Iran eller Marocko har chansen att störa det förlorande laget, eftersom deras självförtroende kan vara lite skadat då.
Vad tror ni? Och lämna jättegärna vad ni vill se om VM. Lämna gärna en gillmarkering och prenumerera. Och hjälp oss mot vår väg på 2000 prenumeranter. Det hade varit otroligt stort om vi kunde nå det. Tack så jättemycket för att ni tittat på den här videon. Och glöm inte, imorgon klockan 11 kommer en stor VM-video. Så missa inte den. Ni kommer vilja se den. Tack så mycket för att ni tittat. Vi ses imorgon klockan 11.